Hej, Henrik på Skistort här. Dagens vallatips inför Vasaloppet. Jag tänker visa med en film hur man lägger fästet. Jag kommer basera fästet på Swix, Base, klisterspray, enkelt att använda. Start wide, universal wide. Och klister, Rode Multigrade. Jag har varit ute och testat 2 gånger under dagen. Och rossan vill gärna frysa i. Så det här blir mycket säkrare vallning. Börja med Swix klisterspray. Fel burk. Och på ett lager. Stryker ut så det blir jämnt med tummen. På en väl ruggad skida. Ska den här härda ungefär 5 minuter. Har en som redan har härdat här. Börja med start wide. Troligen blir det väldigt glatt i spåret imorgon. Multigrade lägger jag då bakom som nummer jämna tal, nummer 2 och 4 och så vidare. Varmluftpistol och en fantastisk uppfinning, klistermixen, jättebra för att klistervalla och du får det jämnt och fint på ett vettigt sätt. Det jag vill göra nu är jag vill täcka under multigraden med silvret, för silvret är lite smutsavstötande. Eftersom jag inte vill blanda det här utan vill lägga 2 lager så jobbar jag bara åt ett håll. På klistret. Det här är vallningen för morgondagen. Är det så att det är kallare än vad de säger prognos när ni ska starta, rekommenderar att man kan ta Rode Violett, lägga på när skidorna är kalla, skugga i ett lager, 1 eller 2 lager. Eller min favorit, Start Black Magic. Det är inte så många som har den, men den här kanske ni har. Det var allt. Lycka till på loppet.